Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle leka med det här. Och det här är inget mindre än Linda Hallberg Cosmetics nya Spectral Eyeshadow Palette. Och det här är en pastellig dröm som Linda Hallberg Cosmetics har tagit fram nu till våren. Det här är en av de finaste paletterna på väldigt länge. De här färgerna skriker mitt namn. Jag har inte testat den här innan. Jag har fått den här i press ifrån, alltså som arbetsprov ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Och det har kommit hem nu när jag har varit borta över helgen. Så jag är löjligt taggad på den här paletten. Den ser så himla fin ut. Linda Hallberg Cosmetics är för oss svenskar exklusiva på kix.se. Den är länkad där nere, det är en reklamlänk. Den kostar lite mer än deras andra paletter, men ni kan alltid använda er rabattkod och sånt när ni ska göra det. De har verkligen uppgraderat förpackningen, den är lite så här glansig nu, jättehållbar kartong, svinfin, det är ju Linda på framsidan. Väldigt, väldigt vacker förpackning överlag, jag gillar den verkligen. Färgerna är stora, de är fina och de är precis som de tidigare paletterna multi-use, alltså att man kan använda dem till rouge och highlighter och allt sånt. Men de här färgerna är ju lite mer speciella. Så det är väl framförallt färgen Unknown som är en matt rosa och färgen Dim som är en skimrig peach som man kan använda till rouge, tänker jag. Men idag ska vi använda den här på ögonen. Och jag har redan preppat mina ögon med Soft Ochre Paint Pot ifrån MAC. Det har varit min favorit ögonskuggsbas i många år. Och jag har använt Piloise ett tag nu, men jag är lite tillbaka på den här. Det är en fruktansvärt bra ögonskuggsbas. Så jag har lagt den på ögonen och sen har jag lagt ett jättetunt lager med puder. Och då menar jag jättetunt. Så att det är precis inte längre lite tacky liksom. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång och zoomar in. Och sen använder vi Spectral Eyeshadow Palette ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Det första jag tänker göra är att använda färgen Occult, som är en mörk plummig färg, alltså lila. Ganska pudrig skugga märker jag direkt, men det är inga problem. Man får vara lite försiktig när man plockar upp produkt. Jag slår av lite. Jag kommer att applicera det här första med en Linda Hallberg 304, som är helt fenomenal. Och lägger den i ytterkanten på mina ögon. Okej, jag har applicerat i ytterkant på ögonen och wow, superfin lila. Det här är en lila, jag har pratat om det här tidigare på min kanal, så om ni tittar på alla mina videos så har ni hört mig prata om det. Det finns en enda skugga som jag saknar i min kollektion som jag har tagit bort ur den och som jag aldrig har hittat någonting lika fint. Och det är en mörklila skugga i Kat Von D's Metal and Matte. Och jag använder inte Kat Von D längre, men den här är väldigt, väldigt, väldigt lik den. Och jag älskar den ju instantly då, eftersom det har varit en favorit hos mig, som jag då har verkligen har saknat. Den är inte riktigt lika djup som den är, men undertonen och själva färgen är väldigt, väldigt lik. So I really like it. Blending, inga konstigheter, jag har ju bara tryckt på den nu, jag har inte bländat super mycket än. Superfin, inte ett dugg fläckig, super super fin, verkligen på alla sätt och vis. Så första färgen som heter Occult alltså får toppbetyg. Sedan tar jag en av mina absoluta favoritborstar som är Blending E25 ifrån Sigma. Och den är lite plattare och lite mer fluffig. Och då går jag in med färgen Airy som är den ljusare lila skuggan. Plockar på den på den här borsten. Sedan bländar jag den i kanten. Framförallt då i ytterkant men också lite inåt. Jag ska ha en tredje färg sen. Men vi får se hur den här applicerar, hur det ser ut. Så det är alltså lite fluffigare och lite mindre och lite plattare borste. Sedan tar jag en Sigma E38 som är helt fluffig och bländar kanterna bara. Okej, så jag har bländat in den lila i den mörkare lila då. Och det är alltså Airy i, eller jag vet inte om du talar så, men jag säger så. Airy in i Occult. Och jag har mer att säga till om den här mer pastelliga lila. För det första vill jag bara säga att lila skuggor överlag brukar vara de mest svårformulerade skuggorna. Och det märker jag för att det är väldigt sällan som jag gillar en lila skugga. För att de har ofta väldigt mycket problem med att de är fläckiga, tycker jag. Den här tycker jag är något fläckigare än den första är. Inte mycket, jag kommer också blända i en rosa då som heter Unknown på toppen. Så jag tror att det kommer ta bort lite av fläckigheten. Men den är inte riktigt lika fin
som okult. Och här skulle jag säga att det är viktigt att man har en helt torr bas när man, alltså att man istället bygger upp den då, istället för den här tekniken som många använder, inklusive jag själv, att man pressar på pigment och sedan bländar kanterna, så är det bättre att ta en fluffig borste och börja bygga upp en färg. Det här är en sån färg som jag tycker funkar bättre så, och det gör jag väldigt ofta. Och det är egentligen inga konstigheter. Jag har varit fast i det här lite Pilois-träsket att man ska trycka och blända och så. Men jag gillar verkligen den här uppbyggnaden, att man går från ljusaste liksom till mörkaste. Det är en teknik som är underskattad just nu tycker jag. Och man måste lära känna skuggor, vilka som passar bäst med det. Och det här är en skugga som jag tycker gillar bäst med det. Så där tycker jag det är bättre att börja med den som ljusast färg, bygga upp den alltså, och sedan gå vidare. Jag bländar den här lite till nu, som ni ser när jag pratar. Bara för att jag såg att jag tyckte att den var lite fläckig. Den är ganska, jag har också bländat bort ganska mycket utan den mörkaste, men det är lugnt. Jag kan lägga på lite mer mörkt i slutet. Men jag kommer att ta nästa färg, som är färgen Unknown, som är en pastellrosa. Och den kommer jag att ta på samma borste som jag använder nu. Även den är ganska pudrig. Det var inte den pastell lila som heter Eerie. Och Kult var ganska pudrig, inte Eerie. Men den här som heter Unknown är lite pudrig igen. Återigen, inget superproblem tycker jag. Men man får bara, be warned liksom. Och nu lägger jag då den här ljusrosa längst upp med den fluffiga borsten E38 förlåt, ifrån Sigma. Det var helt olika formuleringar på de lila och den rosa. Den rosa är kanonfin. Det var liksom swoop, så är den bländad, superpigmenterad, superlätt på alla sätt och vis. Och nu ser inte längre liksom Eerie speciellt fläckig ut, utan nu är den där den är, den syns liksom, det är en bra andra färg. Men den är inte ett dugg fläckig eller sådär som jag trodde att, eller som jag sa då, att jag trodde att det skulle bli bättre med rosa. Så den rosa hjälpte verkligen super mycket och den gjorde verkligen mycket för looken. Jag går in med den mörkaste från början, det som heter Okkult, och samma borste som jag använde, 304 ifrån Linda Hallberg Cosmetics, och djupar upp den lite grann bara. Och sedan går jag över med samma E38, bara se till att allting är bländat. Alltså wow, det här har verkligen tagit nästan ingen tid alls. Skuggorna är superfina, jättepigmenterade, inga konstigheter egentligen, förutom det jag har nämnt då. Som sagt, den rosa är fenomenal. Jag kommer att skära mitt crease, det gör jag bara med en concealer, för att jag tänker att vi ska göra ett cut crease, eller ett half cut crease, och se lite hur några färger till fungerar. Nu använder jag Linda Hallberg 305 för att skära creaset. Nu när jag har skurit ut mitt cut crease, som jag så ofta gör, så går jag in i den mörkaste penseln, eller den mörkaste färgen, med en E30 från Sigma. Först längst ut då, för att verkligen se till att den är djupast längst ut. Och sedan tar jag båda de andra färgerna, alltså den ljusare lila och den rosa, sen bara för att blända i kanterna. Jag gillar i alla fall de här färgerna super mycket. Jag står lite i valet och kvalet. Om jag ska ta färgen Dim, bara som ett skimmer, eller om jag ska testa färgen Illusion. Oavsett ska jag swatcha Illusion nu, för det har inte jag gjort än. Den här måste jag använda på något sätt. Men kanske i mitt inner corner i och för sig. Frågan är om jag ska skippa de två gröna och den blåa, eller om jag ska ta blå och grönt, eller skimmer. Vad svårt. Men jag tar färgen Dim nu, som är alltså en peach typ, på en platt borste. Det här är en MAC 242. Okej, Dim är fantastisk. Oh my god, vad fin. Shit. Så himla vacker på alla sätt och vis. Gick på jättelätt, den är verkligen intens. Jag har inte använt något vatten, basen är inte blöt, ingenting. Den är bara helt fantastisk. Jag går också in med Illusion då, med samma borste, jag bara vänder på den och lägger i längst in. Oh my lord! It's beautiful, alltså gud vad himla fint alltså. Det bästa med Illusion var att den är verkligen en silver, en true silver, så att allt blir kallt direkt. Det drar liksom direkt ner hela kallsituationen på ögonen, eller gör ögat väldigt neutralt, för att Dim är varm, det rosa är varma, de lila är typ lite så här. De är kalla men lite mer neutrala kanske, och så kommer Illusion och bara gör allting så himla isigt. Älskar det, både Dim och Illusion är ju helt fantastiskt fina. Kolla här på min hand, bara det tog lite med mitt finger. Den är verkligen magisk, jag trodde att den inte skulle vara lika fin. Varför vet jag inte, men jag trodde inte det. Men oh my lord, it's so beautiful. Så jag är jättenöjd med det.
Men jag ska göra klart mitt ansikte, sätta på ett par fransar och lite så. Och sen så pratar vi lite mer när allt sånt är på. Så, nu har jag gjort klart resten av sminket på mitt ansikte. Och då tänkte jag att vi skulle wrapa upp den här lite nu då. Jag använder ganska många skuggorna på paletten. Jag har alltså inte använt den blå och de två gröna. Men det kommer jag göra jättesnart, I promise. Alla andra skuggorna var jättefina. Precis som Linda Hallbergs formula brukar vara, så är den helt fenomenal. Vill ni veta mer vad jag tycker specifikt, när jag testat dem lite mer, en recension, så kommer jag testa den här i en vecka eller två nu. Och sedan kommer jag göra ett full brand review. Alltså jag äger mer eller mindre allting från Linda Hallberg Cosmetics. Och jag kommer göra en video om allting som de har i hela sin range då, och säga vad jag tycker om dem. Så vill ni veta mer om paletten så här på min YouTube-kanal, så glöm inte bort att stanna kvar på kanalen, så kommer det en recension liksom. Jag la bara lite ut de färgerna som jag la i mitt crease under ögat, och så har jag satt på fransar och basen och allting. Och jag känner mig superfin. Jag tycker att den här paletten är jättefin. Den enda skuggan som jag hade något litet emot är ju som sagt den här ljusare lila då, som heter Eerie. För att den är lite fläckig. Men som jag sa när jag applicerade den, så tror jag att med en fluffig borste på en helt matt, alltså helt torr bas, och bygga upp den, så tror jag att den kommer vara super fin. Jag testade lite när jag höll på att göra klart resten av ansiktet bara på min hand, du vet, så här, för att få testa och bygga upp den. Och den bygger upp jättefint, så att jag är mycket positiv till den. Så det här var alltså mitt första intryck på Linda Hallberg Cosmetics Spectral Palette. Jättebra, grattis Linda. Superfin palett, superfin förpackning. Så jäkla kul att den släppte något lite mer färgglatt. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt. Och jag ska inte hålla er kvar längre, utan ha en jättebra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!